Hejsan allihopa! Idag ska ni få följa med oss på en uteritt och vi ska konditionsträna oss i skogen, så att nu ska vi få se hur det ser ut. Vad är det? Ettan, det är skritt. Så går vi upp till fyran, det är trav. Och så sjuan, det är galopp. Okej? Okay? Ja, bra. Nu kommer en bil. Får vi se hur han beter sig. Och hästarna är lugna. Jag tror att det är någon sån här, vad heter det? Någon fårhund. Jag kan ju inte hundraser, men han var jätteläskig. Eller hur, Tagis? Det var det. Nästan av. Gud, vad nära det var. Nej, men du försökte lite. Ja, inte så. Nu har vi kommit till vår kära galoppstig. Som vi alltid brukar konditionsträna på. Men Tagis. Så vi ska gå lite längre in så hästarna får bekanta sig med kameramannen, så nu tänkte vi köra igång. Det blev lite kaos idag i skogen när vi skulle galoppera på galoppstigen. Först så kom det tre rådjur och sprang över vägen där borta. Sen kom det en kofärgad hund och skrämde slag på taget. Sen när vi kom in hit och så skulle vi galoppera, då upptäckte vi att det var en traktor som typ lassar stockar mitt inne i skogen. Så vi kunde inte rida så långt. Och sen kom det två hundar också. Så summa summarum, det blev inte så väl planerad konditionsträning som vi hade tänkt. Men de skötte sig ändå när vi väl galopperade, så. Tage vill... Nej! Han vill inte vara med i bild. Alltså, de här stunderna är han väldigt otroligt.